Buna klar. Kult. Och pil. Jag tränger en stein eller något sånt som jag fäster överst. Har du sett? Det ser ut som en otrolig värdefull pilspiss från slutet av Pleistocene-epoken. Säkert värt många miljoner. Men det är en pilspiss som är det jag tränger. Hej, jag sa att jag går och köper en till Stige. Bara vänt här. Men nu kommer jag mig ned igen. Var det så viktigt, löken, att höra vad det var jag sa? Ikke pröva att ge mig skylla. För hvis du gör det, vet du vad jag gör då? Nej. Kallet dig en pappskalle. Åh, då blir jag säkert lei meg. Och förresten, det 4 dagar långa försöket ditt var faktiskt inte morsomt i det hela tatt. Buuu. Få buen, nu är det min tur. Okej, men ikke bruk 4 dagar sånn som mig. Det tror jag hade varit uthållig. Kjedelige. Visste du att den pilspissen var runt 45 000 år gammal och säkert värt många miljoner? Jag får vondt inne i mig. Jag får väldigt vondt. Men uansett, detta kommer också att göra vondt, men vi kommer oss i vart fall ner från treet. Ja. Supert! Men den nya vinden som blåser uppover rätt under oss gör så att det inte kommer till att bli vondt att falla ner i tre. Jag bara hoppar. Äpple, nej! Åh, hej. Var kom det nya treet ifrån? Vi bara klättrar ner i treet för det ser något som termitter. Det var kjip, mann. Men, hør her, vi har fremdeles tekoppen. Her, ta deg en slurk. Nei! 3 år senere. Siste nytt. 2 ville kråkefolk har blitt funnet oppe i et tre. Redningsmannskap reddet dem ut av treet, men de husker ingenting om livet de levde før. Hva syns du om plakaten min? Æsj, øyeverk! Hva hvis vi lar plakaten henge der, og så kaster vi bare øynene våre? Hva med at du lager en veng her? Seng og frokost! Fæle, grufulle vesen! Med hest og kjære. En fløyte som ikke virker. En tøysetekopp. Og en enveistige. Har ikke gjort noe gærlig. En nå. Pappskalle! Nå ble jeg sikkert lei meg. Visste du at den pilspissen var? Jeg får vondt inni meg. Nei! Ser du? Det var ikke kjedelig det der. Her, ta deg en slurk. Nei! Hva er den lukta? Åh, dere kom. Endelig kan jeg dra. Her er pengene, og dette her er for 3 ekstra år. Det var mye penger. Tusen takk, Bri. Nei, ikke Bri. Jeg heter Cambozola nå. Hvor lenge tror du hun har ventet på å si det? Godt sagt. Fysj. Nå kjøper vi den beste skilleveggen vi kan få for pengene.